Du tittar på Vakna med Energy. Vakna med Energy och såklart gästas av för detta Rosing då, Linda Tillenius. Yes. Så att alla har järnkoll på dig. Kändishoppet börjar ikväll på TV3. Simhoppartävling som du valde att tacka ja till. Ja. Hur har du gått till det här? Hur mycket har ni tränat egentligen? Alltså jag kom in 3 veckor efter dem eftersom jag varit en ersättare. Aha, okay. Sigrid fick ju lämna, för hon gjorde hela nacken. Hon okay. Sigrid Barnaby. Det är en Let's Dance. Nej, Mästerkocken. Hon vann. Jaha, hon vann. Så de säger till dig, vi behöver en ersättare för att hon har skadat sig. Och då tänker du, det här vill jag göra. Nej, men grejen, de ringde mig innan jul, så fick jag inte något svar tillbaka. För då sa jag såhär, men jag ska tänka på det. Sen så hörde jag inget mer. Nej. Men så ringer de mig nu och så tänkte jag, fan, jag har ändå inget att göra på dagarna. Ska jag städa ihjäl mig eller ska jag ta det här? Du kan hoppa ihjäl också. Ja, men det här är ändå något som jag har liksom hållit på med, gymnastik. Tänkte jag, det kan inte vara så jävla svårt. Nej. Det är roligt att bada. Tänkte du inte som tjej, som jag vet, ni tänker väldigt mycket på det utseende. Jo. Att stå i baddräkt för hela svenska folket. Hur tänkte du kring det då? Du vet du vad, helt ärligt, alltså när jag fick det här i Brunnen så hade jag också ätit massa under julen. Jag har inte tränat på en månad, du vet, man hade druckit alkohol. Men var lite så här vit och små, fet och plufsig liksom. Mm. Men jag tänkte, skitsamma, det kommer bli bättre. Men det blev fan inte det. Jag orkar inte bry mig, hålla på och sola solarium och bara fan. Jag bara, vad fan, alltså, vi tjejer, vi ser ut så här. Jag är snart 40 år, fan. Jag tycker det är härligt. Jag är klart jag ska ställa upp liksom. Ja, vad roligt. Det är jättebra. Vem skulle du säga är mest fåfäng i gänget då? Var det någon som stack ut som du bara såhär, ja men du, han eller hon? Nej, vet du vad? Bygglås matte är väl lite... Jo, men det, jag vet inte. Inte så fåfäng, men... det var svårt. Killarna kanske tycker vi, för vi fick ju jättemycket smink på tävlingarna, men det skulle vi ha, det skulle vara lite så här glamour. Aha. Såklart, såklart. Men, jag vet, jag tycker inte någon kanske är så där direkt... Nej, jag vet nej. Inte. Men du, magplask. Ja. Hur många hann du med? Jag gjorde en sån från 5:an när jag stod på händer och skulle slå över i volt och ramla rakt på min mage. Och jag trodde att mina inälvar gick ut så här. Ja. Så att jag har hunnit med några stycken såna. Men du skadade nacken också med dyk från 5:an, vad jag förstår. Ja, och det gjorde alla. Alltså, man håller ju fel i början när man ska göra dyk. Och sen dyker det liksom så hårt rakt ner. Så att vi fick ju naprapater allihopa. Det gick ju så här. Vi gick ut och sova. Både Dominika och jag, vi har legat så här liksom, som kärringar när vi ska... Du vet. Men allt är färdiginspelat och klart. Ja. Ja, okej, okay. Så du vet ju hur det här har gått då, helt exakt. Enkelt. Så om du bara berättar lite grann för oss. Hur gick det? Linda har redan berättat. Det är hon som vinner. Det är fantastiskt. Live i Kanal 5 och på radio. Vakna med Energy.